Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. LJ Trim, motorrenoveringar. OKQ8, Voxnäsmacken, tanka go easy för en riktigt skön sommar. Den 19 juli arrangerades för första gången Glimt TV Open på Bryngfjordens golfklubb i Karlstad. Morgonen började lite mulet, men sedan så skulle det bli en fantastisk och väldigt varm dag. Våra huvudpersoner, hockeyprofilen Andreas Johansson och bandyprofilen Kai Nordin, gick in i tävlingen supertaggade. Det fick vi se redan på uppvärmningen. De blev parade med Glimt Sports innebandyexpert Alex Bugarski och Patrik Ögren. Spelformen var fyrboll och bästboll, det vill säga två tvåmannalag spelar i samma boll och den bästa bollen per par räknas. Patrik Ögren, vad tänker du med din start? Ja, men det är bra, svinga bra första två hålen. Det är lite långt på andra inspel där, men nej, vi har börjat bra, jag liksom. Jag är nöjd. Du har spelat mycket golf förut? Ja, jag spelar mycket. Jag började ju 81 och spela på Karlstad och sen så har det varit Hammarö resten av livet då. Så från 5 dagar i veckan till 1 dag i veckan, men det räcker när man är så gammal. En riktig öbo? Jajamän. Alex Bjärski, Glimts innebandyexpert här. En liten upp- och nerstart. Ja, herregud, vad jag gjorde på andra hål, det vet jag inte. Första var helt okej, men andra är ju jättemissnöjd med utslaget. Men Andreas har satt nivån nu, så nu ska han få åka. Hur mycket golv spelar han? Ja, ganska mycket nu, sedan de sista 3 åren jag började då, kan man säga ordentligt. Så att, det blir en 45-50 runder per år. Vad tror du om framöver här idag då? Nej, men det kommer bara bli bättre och bättre. Andreas, då, du har inte spelat så himla mycket nu, men du ser ju glödigt ut direkt. Jag är laddat för hårt för det här, som du vet. 45-50 runder har jag inte, men jag jobbar ju också, så att det måste vara skönt att ha semester jämt. Men som sagt, det är match och då försöker man ju leverera. Det är underbart att vara här. Jag har ju också en väldigt härlig partner, så att det känns tryggt. Det var kanske viktigt för dig också att få en bra start här när du inte har spelat så mycket för länge. Ja, det är viktigt. Som jag sa, jag var uppe till midnatt och putsade klubborna och tog min shake och så som vanligt och körde yoga i morse. Var på ranchen vid 5 på Hammarö, åkte hit, slog några bollar. Så att, ja, nej, men jag har förberett mig bra. Du sa att de första hålen här är trixiga, men sen kan man skåra lite bättre. Jag brukar säga det på Bryngfjorden att med mitt handicap, om jag kan vara 1 över par efter 5 hål, då har jag goda möjligheter att göra en bra runda. Men det kan ändra sig snabbt, precis som vädret. Kai Nordin, gammal ytterhalv här, med hörner som specialitet också, ett riktigt klipp. Bra början. Ja, skaplig. Jag har ju bra partner. Sen är det bara att ta rygg på Andreas nu, så blir det bättre. Hur mycket spelar du annars? Spelar du 3 runder i veckan i alla fall, tror jag. Vad tror du om hålen framöver här då, under dagen? Det kommer att bli hur bra som helst. Jag är laddad nu. Lycka till, grabbar. Tack. Vad säger du om de första 9? Ja, vi ligger på handikapp, men det vet jag, det räcker ju inte. Jag skulle ha gjort mera par. Vad är det spelet som är det puttarna? Ja, det är puttarna också. Ja. Fast vi missar ju på samma hål också. Så, ja. Så att... Det är ju inte bra om man missar på samma väg 2. Några halva rundan kvar, vad känner du? Ja, vi ska göra mer par här nu, känns det som. Anders Berglund då, 9 hål här och handikapp, ligger ni på, vad säger du om första 9? Ja, det sprider ju bollar lite för mycket och det är väldigt ojämnt. Men det är så, upp och ner varje dag. Det kan rätta till sig lite sista 9, men någon chans till tävling har vi nog inte. Och hur spelar du annars? Ja, 2-3 gånger i veckan brukar det bli. Så jag måste hålla igång minst 3 gånger helst. En snabb kommentar om Speedwayen. Ja, jag vet inte. Jag såg det var några matcher igår. Jag vet inte hur det gick, men jag tror Dackarna vann i Vetlanda igen. Och det var vart och tvärt med Målida dagen innan. Så det var jämnt. Speedwayen generellt i Sverige? Ja, det verkar kämpigt. Ser på Masarna har det jobbigt där med både publik och resultat där uppe i Avesta. Så.
Ja, vi får se. Lycka till sista nio. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Varmt. Annars är det, ja, okej. Okay. Lite missar. Ja. Hur ofta spelar du annars? 2 gånger i veckan kanske. Värmen då? Ja, det är okej. Okay. Man går hem och vilar lite så. Marina? Haft det jättebra. Ja. Går ni för vinst eller går ni ut och spelar för att ni tycker det är skönt bara? Eller hur är golfen för dig? Golfen är en social företeelse för mig. Det är jättekul. Går det bra så är det bonus. Och annars är det väl som vin, som vatten. Alltid det. Lycka till, Daniel. Tack ska du ha. Hur har det sett ut, tycker du, första nio? Ja, så där. Lite knackigt. Vi räddar väl varann lite grann. Den ena spelar dåligt, spelar den andra hyfsat. Men ja, knackigt. Men det är väl det som är grejen här när det är par också. Har du någon förklaring till att det går lite knackigt då? Nej, inte direkt. Lite varmt. Får skylla på det. Anton Kjellman då, vad säger du om första nio? Jag förstår att kom sa, men... Ja, ja, men det är lite knackigt och vi sätter varandra lite i skiten. Vi börjar ganska... den ena börjar med att spela lite halvdåligt från tio och så blir det upp till den andra och räddar det hela sen. Så vi har lite att jobba på, men vi kommer igång. Slut med räddningarna, är det du som gör dem eller? Ja, ett tag i början var det så, sen fick Anton rädda mig lite grann. Ja, någon gång. Lycka till, grabbar. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Då kommer du att i Karlstad spela idag. Jag brukar ta en vecka i Karlstad varje semester. Så då passar det bra med golfveckan här i Karlstad. Då. Är det hem där, eller? Ja, jag vill alltid kalla det hem. Alltid hem. Spelet då? Spelet går väldigt bra. 3 över par, så att jag flyter på väldigt bra, måste jag säga. Johan Persson här då, du kom in här och sa att... Jag har Per. Spelade tävling igår. Då var det väl tvärtom. Då var det väl jag som drog stråt. Nu är det hans tur. Och han gör det med bravur. Så jag tänkte att jag tar väl nästa nio då. Det är väl inte mer än rättvist. Nej. Men är ni, tycker du är okej resultat ni har nu efter nio eller? Jag är supernöjd. 3 över banans par ligger han själv. Tyvärr då, de paren jag gör så gör jag en par eller birdie. Men vad gör det? Lycka till, grabbar. Tackar. Varmt, varmt, trevligt. Ja, både och i spelresultat. En grymt inspel här på nionde från nionde hålet där, och du var låg illa till det, men ja, man såg bra ut i slutet, va. Mm. Så när man plockar med sig här nu då, nästan nio. Absolut. Nu ökar vi. Barnkonditionen, vad säger du? Över förväntan, andra rundan, så att jag har inga att jämföra med, men fina griner, bra fairway. Inte så slang som man kan tro. Thomas Langer då, säger du? Ja, jag säger, spelet har inte varit något bra, men jag har levt på min kamrat. Men nu tänkte jag ta över och liksom hålla i flaggan resterande nio. Men det är ju så här när ni spelar par så här att det gäller ju att komplettera, va? Ja, det är nästan som att ha sin äkta maka med sig. Och den lyckas med den första nio? Absolut. Vad säger du om banan? Ja, den är jättefin. Det visste jag innan, men den är verkligen utsökt skick. Mm. Sista nio då, vad tänker ni då? Ja, vi ökar, va? Absolut, det kan bara bli bättre. Lycka till, grabbar. Tackar. Tackar. Vad säger de första nio? Det var roligt att spela. Varmt som de andra så också. Men jag vill kompensera varandra bra. Jag spelar varannat hål mycket. Så att det funkar. Jonas Andersson? Ja, instämmer. Jag lirar bra. Fått lite svårt fort i bollarna i hål bara sista metrarna. Annars är det kul. Det är bra. Väldigt fina griner, va? Grymma griner faktiskt. Det kan inte bättre bli. Vad säger ni för sista nio då? Ja, det är ju hålla bollen i spel för min del och försöka och hjälpa till lite och kanske få in någon birdie. Ja, jag ska också få in någon här och hjälpa Andreas. Blir det bra? Grej. Tack. Vad säger du om första nio hålen? Jag tror att det är en som kan spela. Jag har många streck. Men det är väl där det handlar om, det här och komplettera varandra? Varannat hål, ja. Nej, det är som jag kan inte hjälpa till så mycket idag. Jo. Du har blivit Bäckström här, som du som styr det här laget. Ja, jag styr laget, ja. Nej, han ska ju spela bättre, men ja, jag är lugn i spelet. Det är väl därför det går ganska bra på mig. Och här har vi Jan Åke Åsberg i Forshaga GK. Ja, det är jag. Det har gått bra, tycker jag. Jag är nöjd. Och tycker du om banan? Ja, mycket bra. Mycket bra. Jättefint. Och Gunnar spelar bra, tycker jag. Mm. Ska vi göra Gunn här? Vad säger du om din ronde? Ja, jag är nöjd hittills. Vad tycker du om banan? Jag tycker den är bra.
Stort lycka till allihopa. Mm, tack så mycket. Hur har du och din partner haft det där ute? Vi har haft det bra. Framförallt har vi haft det väldigt trevligt. Men vi har blandat gett ganska mycket. Och vi har blandat gett på rätt hål. Så att jag tror att vi ligger något bättre än vårt handikapp. Mm. Ni har kompletterat varandra bra. Ja, det har vi gjort. Framförallt vi har varit dåliga på olika håll, kan man säga. Nej, men jag har gjort några trippelbogis, då har han gjort par och jag har gjort par när han har gjort dubbelbogis, så att vi har kompletterat varandra väldigt bra. Det är golf, men du ska vara på planen 15, misstänker jag, KBK Gävle. Det hoppas jag, det ser fram emot det, och jag tror vi har en bra chans att störa Gävle. Även om de ligger i Superettan så vet vi att vi är ett bra lag, och jag jämnar den så här än på golfen, så ska det nog gå bra. Sista nio då. Hoppas hålla ihop det. Trilla in några par och så kanske komma topp 10 i tävlingen. Lycka till. Tack så mycket. Nej, jag tycker vi har spelat ganska bra. De hålen jag är dålig på är Patrik bra på och vice versa. Så att, det var riktigt bra lagspel. Men jag tycker vi spelar bra båda två. Bankonditionen då? Ja, och banan är jättefin. Grinerna är ju suveräna. Fairway kan man väl önska lite mer. Den är ju bränd, men den är absolut spelbar. Men grinerna är fantastiska. Mm, Patrik? Ja, det är samma. Jag håller med Alex. Vi har hållit igång spelen. Vi var lite och seglade lite, men vi har knutit till varenda hål, så vi ligger hyfsat med, tycker jag. När ni var ute och seglade, vad var det som hände? Nej, vi var väl i skogen bägge två, men lyckades så rädda ihop det. En gång var det Alex som, tror jag, gjorde par till och med, och sen var det jag som räddade ett par från skog då, så det är bra. Sista nionde då? Nej, vi krigar. Vi har fått lite energi här nu. Sen har vi ju bra medspelare som vi krigar mot, så vi får köra in i ett kakle. Nej, men vi har ju fått en magisk dryck här och ett Miraculux här, så att vi är starka. Lycka till. Tack så bra. Tack. Det började ju väldigt bra. Vi matchade varandra också, men sen har vi tappat lite på slutet. Så nu är det lite surt. Jag sa att du otur på någon fairway. Det är torrt så det studsar. Ja, jag tror egentligen inte mycket på tur och otur, så att jag tar på mig det. Kaj, vad säger du om? Ja, som sagt, bra fram till åttan. Sen havererade lite, men nu kör vi igen. Hur är banan då att spela? Den är jätterolig. Fantastiskt bra griner. Jag gillar banan. Absolut. Vad säger du då, Andreas? Jag har alltid tyckt att det här är den bästa layouten av alla banorna i Karlstad, Värmlandsregionen. Den är mest utmanande. Och när han är så här bra skick, då är han ju verkligen en riktigt bra golfbana för alla. Jag tror du inför sista nio då? Ja, nu blir jag gasa. Jag slängde in mig ett par korvar här. Tre med bröd. Fick lite snabb energi. Så att nu blir jag bara gasa. Du ser ganska bra tränad. Du är ju mycket tränare. Ja, jag tränar väl en del, det gör jag, men jag är på väg att bli bra tränare. Men det tar aldrig slut, vet du. Vad säger Kaj om det sista nio? Det kommer att bli supert. Nu jävlar ska vi trigga varandra. Ja. Ska vi göra? Lycka till. Nu går vi på birdie. Ja. Vad säger du, Karl-Johan, om spelet idag? Nej, jag tycker det funkar rätt så bra faktiskt. Det har varit ett par bogis för mycket kanske. Missade puttar, men det känns bra. När den två så är det ju viktigt att man kompletterar varandra. Tycker du att ni har gjort det så långt? Ja, det tycker jag. Vi har spelat ihop tidigare flera gånger, så vi behöver inte prata så mycket, utan vi kör vårt eget spel, så hjälp varandra lite. Johan Sjöleskog här då, intendent här i Bryngförnings GK. Kanske inte, hur ofta är du ute på banan och spelar? Det är andra gången i år faktiskt, så det är riktigt härligt. Och trevligt sällskap, så ja, gött att vara ute och spela. Mm, ja, ni har från start. Ja, alltså vi spelar ganska bra. Det är någon putt som har slank ur. Men sen när ni kom här, du var ett par direkt. Så häng på ett tag. Ni är heta idag, eller? Ja, men spelet är bra. Det är bara att puttarna måste vi... Känner du också att spela bra? Ja, tycker jag. Lycka till, grabbar. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Far och son, hur är det att spela med farsan? Jo, men det är kul. Vi brukar spela ganska mycket ihop. Så att vi vet väl ungefär hur vi spelar. Så det kanske gynnar oss i tävlingar, så sett. Kommer ni överens också? Ja, inte alltid, men ja, oftast. Vad säger du då, farsan i gänget? Ja, det är klart att vi kommer överens, men ibland är han väl lite halvsur sådär, och jag också på hand. Men det fungerar bra, tycker jag. Mm. Starten på runden då? Jättebra i början. Sen har vi haft en liten down-period, men nu kommer vi tillbaka igen här, tror jag. Så att, vi kommer vara med och slåss där uppe, tror jag. Banan ser ju ruggig ut, alltså framförallt grinerna. Det går att göra misstag där också. Det går ju klart att rulla inåt också. Nej, men alltså den här banan har ju varit fantastisk i år. Det är ju helt sjukt vad fint det är. Och jag har ju spelat på några banor utanför Värmland också. Och den här är superbra. Nu är det lite torrt på fairway, men grinerna är gudomligt bra. Mm, fortsättningen idag då, Oskar? Ja, vi fortsätter väl köra som vi ungefär har gjort. Någon
birdie kanske kan trilla i och lite så. Jag har satt någon lång putt här nu, så att, ja, bra känsla. Det går fört. Ja, jajamän. Absolut. Lycka till. Tack. Hur har ni haft det där ute? Fantastiskt trevligt, det måste jag säga. Mm. Spelet då? Ja, tack vare junior här så går det bra. Hur kommer det sig? Du känner till banan eller så, eller vad tycker du om banan? Ja, jo, banan är i toppskick nu när det har varit, för det var så torrt så är det helt lysande. Grinerna är grymma. Så det, puttarna rullar i, helt enkelt. Vad har du för några tankar då inför det sista avgörande hålet då? Ja, jag hoppas att farsan håller i det som han har gjort, så ska det bli bra detta. Det är du som håller igång och så farsan kompletterar då? Ja, precis. Han plockar in några högpoängare och så ska jag vara stabil. Okej, vad tänker du då på slutet? Det är så det funkar. Jag ramlar in några par här och där och plockar tre poängar och sen får han göra paren med sina två år, så ska det räcka långt. Ja, han är stabil han, och ja, du överraskar dig. Ja, precis, exakt så är det. Lycka till. Tack så mycket. Tack. Det har gått över förväntan. Den ena missar då träffar den andra, så vi har kompletterat varann väldigt bra. Jag är mest den andra då kan man säga som missar hela tiden. Ja, det går. Men det är roligt att spela. Det är liksom det som man är ute för. Det är trevliga gubbar att spela ihop med, så att det går rätt så bra. Vi spelar med Enarsson så här och de verkar vara rätt ganska nöjda. Drar ni varann parerna i den här bollen eller? Ja, framförallt väldigt trevligt och vi skrattar mycket. Mm. Ja. Vi har flattat några gånger också. Ja. Ja. Kan bli någon svordom också. Ja. Ja, vad säger du om banan då? Banan är göbra. Grinerna är ruskigt snabba alltså, och nu efter regnet så verkar det som att man blir lite grönare också. Trevligt. Ja, verkligen. Det rullar perfekt på grin. Och inte om vi kan få bättre griner här i Värmland. Går ni för vinst? Självklart. Nej, ja. Över någon. Alltid. Lycka till. Tack så mycket. Tack så. Vi har haft det jättekul och banan är i ett kanonskick måste jag säga. Och det är trevliga medspelare också. Så vi har stora förhoppningar att vinna där idag. Jo, men det känns bra. Det är som jag sa, det är varmt och gott. Så man dricker mycket hela tiden. Men fantastiska griner. Bollen studsar bra på fairway så att det gäller att hålla sig där. Det är kul. Tänkt så här, jag kände på att det går bra för er. Ja, än så länge så går det bra så att det gäller att hålla i hela vägen. Förklaringen till det, är det kompletterar ni varandra bra eller? Just idag kanske vi inte kompletterar varandra så det gör bra, men nej, vi har kul tillsammans, det är det viktiga. Roligt. Och slutklämmen här då, viktigt? Ja, den är definitivt att se. Det är ju våra hål som är kvar så det blir skitbra. Det är ju konditionssport det här och nu har vi de sista här så att nu har vi orken kvar till det. Lycka till grabbar. Tack så mycket. Då säger det att du går bra. Jag tycker vi har spelat jättebra. Jag missade bara en parputt på åttan men sen gjorde Göran birdie på tian så det ser bra ut. Hur är det banan tycker du? Ja, den är ju bra. Den är väl bland de bättre i Värmland i dagens läge tycker jag. Göran Johansson står där, men för mig är du Göran E. Johansson, en legend i Sulken, en jättebra gammal Färjestad-tränare här. Vad säger du om dagens spel? Ja, men vi sköter oss bra. Vi kompletterar varandra rätt bra, så det här vinner vi ju. Mm. Ja, vad säger du om de sista hålen in här då? Är det någon viss taktik eller går ni för allt? Eller? Ja, den behöll vi oss för oss själva. Vi hjälper inte till medspelare. Annars, har du närhet till Trave fortfarande? Gör du någonting med hästar? Eller? Ja, jag är hos Mikael Larsson ibland och hjälper. Han ringer in mig. Då tar jag cykel och cyklar ut och hjälper lite. Underbart. Lycka till nu, grabbar. Ja, tack. Tack. Tack så bra. Varmt. Men trevligt. Samma sak. Varmt men trevligt. Hoppas det kommer någon liten skur, men det ser inte ut att göra. Har ni på ronden? Jag tror vi har gått ganska vettigt tillsammans med våra kompanjoner där. PO och de har också gått jävligt bra. Så att det ska bli trevligt. Jag överdriver lite. På vilket sätt är det inte riktigt så bra tycker du eller? Nej, tycker jag inte. Hur ser du fram mot slutet av banorna här då? Gäller det att öka tempot nu då? Mm. Det är bara att öka. Nej, vi går samma stil hela vägen. Så går det bra, det ska vi se. Det räcker idag den. Det tycker jag, med all rätt. Lycka till. Ni också. Tack. Hej då. Jag har haft det bra. Jag började tidigt i Summerberg, 6.40 åkte jag mot Brynfjorden. Det är en trevlig bana. Brohof ligger lite lä tycker jag. Så att, ja, men det är trevligt och bra väder och trevligt sällskap. Vad kommer det att åka ner till Karlstad och spela? Vi har ju landställe mellan Malsjö och Borgvik, så att jag är ju värmlänning, kommer alltid vara. Så att jag är gärna i Värmland. Du har ju lite banor att välja på där uppe då, men vad säger du om den här då? Jag tycker den är trevlig, jättebra griner och jag gillar den här banan.
Per-Olof Larsson då, Brynfjordens GK här då. Du har ju spelat ute några gånger. Hur har det gått för dig då? Ja, gått skapligt. Lars och jag kompletterar varandra väldigt bra, så att vi är rätt så nöjda med vårt spel. Och framförallt så är det ju en fröjd att vara på banan nu. De banarbetarna har ju ett fantastiskt jobb och Brynfjorden blir ju bara bättre och bättre. Så att det är hur trevligt som helst. Mm, du har varit med några år kanske och har sett utvecklingen. Verkligen, och det märks så tydligt att de lägger en plan, de följer den. Det finns vilja att förbättra banan och den blir stegvis bättre år från år. Så det är himla kul är det. Mm, den sista delen av banan här då, utav tävlingen, vad tänker du? Ja, personligen så brukar jag spela bättre och bättre ju längre det går, så förhoppningsvis så fortsätter det, och annars så har jag ju en bra kompis här som kompletterar spelet. Så. Ja, desto närmare Perra kommer ölen i restaurangen, desto bättre blir den. Låter bra, lycka till. Tack så mycket. Hur har ni tagit ut efter 11 hål? Ja, vi trivs väldigt bra, vädret är ju perfekt och vi har bra sällskap och ja, spelar hyfsad golf mellan oss, så att vi får vara nöjda så långt. Ja, vi turas ju om i alla fall sen. När jag spelar dåligt så tar han slagen, så att det här funkar. Gick det bra direkt för start eller har ni jobbat? Starten gick väldigt bra och sen så klappar väl ihop på sjuan och framåt här. Men nu hoppas jag tar igen ett. Ja, det är bara att hålla med. Thomas öppnade starkt med en birdie på tvåan redan. Och sen har väl jag spelat några bra hål där på slutet när vi vänt. Men nu tar Thomas över igen. Har du någon vinstchans tror du det? Nej, det tror jag inte. Vi tar det här som det är mest skoj och en social grej. Och trevligt sällskap här med. Ja, så är det. Så är det. Bra bana. Mycket bra. Mycket trevligt. Lycka till. Det är ju lätt puttat, om du tycker så. Lätt. Vi bemärker att det går väldigt lätt. Det rullar lätt alltså. Och fort. Lycka till. Tackar. Tackar. Banan är ju toppenskick. Bästa tänkbara. Och golfen går hyggligt emellanåt. Riktigt bra. Ja, jag kan bara hålla med. Janne har räddat ett antal hål här för mig. Men jag kommer komma igen nu. Ja, så att... vi har mer att komma med. Ja. Det ser bra ut i bollen. Jag var här och såg när ni slog ut alla fyra här och ni klöv väl fairway allihopa. Oh. Ja, det var väl en överdrift möjligen. Ja. ett klyv var det. Det är de sista hålen in i målet då? Ja, det är väl bara rulla på som vanligt. Hoppas på det bästa. Det går ju ibland snett, men förhoppningsvis går det rakt ibland också. Det känns det kanske inte viktigast att vinna, men har ni ett bra resultat på gång eller? Nej, inte riktigt. Konkurrensen är stenhård när du spelar den här typen av spelform. Och banan är lättspelad. Ja. Så då blir det bra resultat. Ja. Tack för att du tog dig tid och lycka till. Tack så mycket. 10 hål spelade, vad säger ni? Ja, tycker vi spelar ganska bra. Vi ligger några bättre än vårt gemensamma handicap. Så det känns bra hittills. Ja, helt okej. Patrik är stabil, ut från 10. Får jag hjälpa till på green lite? Det gick bra direkt från början idag, eller? Ja, tycker jag. Vi har hållit ett bra jämnt spel hela tiden. Tror du att ni har vinstchans? Absolut. Absolut. Vad säger du om banan då? Banan är fantastisk. Grinerna framförallt. Mm. Vad tror ni? Har ni någon kamp på vad de kommer att vinna på ungefär här? Ja, -10 tänker jag. Ja, jag håller med. Det brukar bli det någonstans. Det har varit väldigt, jag frågar många här hur de ligger, men det är ju ingen som vill berätta riktigt. Det var någon som sa, det går bra idag, men är det så att golfare är återhållsamma eller berättar man gärna om det går bra? Nej, jag tror nog att det är så att man håller igen lite. Ja, jag håller nog inte med. Golfare är väldigt snabba att berätta om vad de är duktiga på saker och ting, så att vi ligger här rätt bra med. Lycka till grabbar. Tack så mycket. Ja, idag har varit varmt, väldigt varmt. Spelet har varit mindre bra. Ja. Men jag har haft kul. En trevlig boll att spela med. Med Patrik och Micke. Anders? Ja, jag håller med. Tycker jag Andreas har spelat bra framförallt på slutet här. Själv har jag bara haft kul. Jag har med haft kul. men alltså, du jobbar på banan. Hur ofta går du någon rond där ute då? Ja, jag tror det är tredje gången du har spelat ihop va? Och det är nog tredje gången jag spelar här totalt i år. Andreas då, som är med och sköter banan här annars, hur ofta är du ute och spelar? Det här är nog min sjätte eller sjunde gång tror jag. Men man har nog en förskönad bild av de som spelar på golfbanan att de är ute och spelar rätt så ofta. Men det, när väl klockan slår sen så vill man gärna hem när man är trött på det. Så det blir inte så mycket. Hur ligger ni till tror du? Har ni någon chans? Ja, botten tror jag. Men vi har kul. Ja, samma. Vi har kul. Vi har kul. Har vi. Ja, kul. Skönt väder och bra sällskap. Och... trevligt runt omkring. Kul tävling var det. Jättekul. Ja, kul och trevligt hela vägen in i målen nu. Ja, lycka till. Det ska vi. Tack så mycket. Kämpa på.
9 hål spelade, 10 till och med här. Hur har det varit där ute? Ja, det har varit väldigt varmt. Har väl använt hela fairway och skogarna. Så att vi utmanar väl hela banan. Var det tufft från början? Eller hur har London sett ut? Har det varit jämnhårt? Personligen så har det väl gått under vad jag brukar spela. Men annars har det gått bra. Banan i sig då, vad tycker du om den? Jättefin. Vi har varit på ett par banor nu på de senaste veckorna. Och jag tror den här har klarat sig en av de bästa. Alltså. Absolut. Hur är det att kriga avslutningen då? Ja, jag ska försöka dunka ett par långa slag, hoppas jag väl. Får vi se vad det går. Lycka till. Ja, tack så mycket. Jag säger att vi har kompletterat varandra väldigt bra idag. Åsa har gjort sin första birdie. Yes. Jättekul. Så vi är av trevliga killar går vi med. Så fantastisk dag tycker jag. Ja, jag kan bara hålla med. Jag gjorde min första birdie på första hålet så det började ju väldigt, väldigt bra. Sen har vi nog haft lite blandad kompott, men vi kompletterar varann gör bra, jag och Sanna. Så att, nej, det känns bra. Det känns hoppfullt. Hur det känns med värmen då? Känns det att det är svårt att hålla koncentration? Eller? Ja, det är varmt. Man får fylla på med mycket, mycket vätska och lite närings... Ja, en liten äpplen fick vi lite bra startkit där så att vi försöker då få i oss mycket under dagen. Men en del hål kvar, eller tänker du då? Ja, någon birdie till kanske. Och väldigt mycket par har vi väl tänkt. Precis. Det känns bra. Bara birdie och par? Ja, det låter väl fint. Ja, jag tycker det låter som en bra plan. Stort lycka till. Tack, tusen tack. Och när dagen var slut så stod Bengt och Anders Enarsson som vinnare av den första Glimt TV Open. Våra huvudpersoner Andreas Johansson och Kai Nordin, ja, de återfanns längre ner i resultatlistan. Jag vill tacka Glimt TV och Urban och barnpersonal för det har varit väldigt trevligt att spela. Det är grymma griner och så. Och sen våra medspelare borta i hörnet. Det har varit fantastiskt kul, vi har skrattat så genom dagen. Och den här gubben har hittat formen. Det kunde man inte tro. Jämnhet är jag inte känd för, men jag kan glimta till ibland. Och då kan det bli... Prata med er idag, tidigare under dagen här och den yngre förmågan här. Han pratade om vinstläge. Ja, vi hade ett bra utgångsläge efter 9-10 hål och vi höll i det bra efteråt. Så det rullar på. Det var redan där så pratade ni om att vi kompletterar varandra väl. Ja, han håller ju ett jämnt och stabilt tvåpoängsspel och så petar jag i lite par så jag får 3 på det. Så att, det räckte hela vägen in. Är du en van vinnare? Det är inte första gången. Nej, det är allt för sällan faktiskt. Så att, jag behöver hjälp av junior för att det ska gå vägen. Ja, det var länge sedan för mig också nu, men med pappas hjälp så går det. Kan lita på honom. Relativt lågt resultat också, var 61, det är ju väldigt bra. Ja, det var långt över förväntan. Jag hade varit nöjd om jag hade skjutit 67-68 eller någonting, men det flöt på, allt rullade i och vi gjorde aldrig bort oss. Nej, men det är ju så, vi ett hål hade en etta på, sen allting var bättre, så att då går det bra, helt enkelt. Stort grattis. Tack så mycket. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar. OKQ8, Voxnäsmacken, tanka Go Easy för en riktigt skön sommar.